Jag ska dra ett slumpvis kort ur en vanlig kortlek och förklara vad som menas med skrivsättet här. ps är lika med 4 genom 52. Ja, med det här så menas att sannolikheten att få ett s när man drar Ett kort ur en kortlek är 4 genom 52. Och Det här så menas också det att i en kortlek... Det totala antalet val jag har är 52. Så det betyder att en kortlek innehåller... 52 stycken spelkort. och Den här 4, det är då antalet gynnsamma utfall. Som är 4 och det betyder då att antalet S är 4 Så det finns fyra stycken S i en kortlek. Och Det här med vanliga kortlekar är något som ofta dyker upp när man håller på att prata om sannolikheter. Så har ni inte kommit i kontakt med en vanlig kortlek så gå in och titta på hur många kort innehåller en kortlek. Ja, Det är 52 stycken. Och Hur många olika valörer finns det? Vi har S, vi har två, tre, fyra och så vidare. Och Titta på hur en kortlek är uppbyggd och att vi har olika färger. och sådär. För Det här med kortlekar dyker upp väldigt ofta. och Till exempel på prov så är det dumt att, att missförstå frågan eller att inte kunna svara på frågan bara för att man aldrig har varit i kontakt med en kortlek. Så ta och titta på en kortlek och vad den innehåller för någonting.